Örebro Hockey Play presenteras av O'Learys. Vi hade haft lite förändringar i truppen in i matchen och det känns som vi sätter upp ett lag här nu som är väldigt starkt över fyra kedjor. Och, idag är det kanske vår kedja där med Josefsson och Johansson och Fröberg som kliver fram och gör vårt första mål. Men det känns som vi skapar mycket från alla enheter. Jag tycker att vi blir hårt straffade på två tecken i egen zon som går rakt bak och en på styrning in och en direkt in. I övrigt, bra boxplay, skapar mycket vårt powerplay utan att få dit den. Jäkligt små marginaler för oss, gäller det verkligen att hålla huvudet högt och se det vi gör bra och fortsätta med det. Ja, första perioden är hyfsat igen, lite övertag till Växjö på grund av två powerplay där. Sen i andra är det helt och hållet Växjö. Vi får ett break där när vi får de här två utvisningarna, men på de två så spelar vi 0-1, så det var lite jobbigt. Men vi lyckas kvittera och sen gör vi 3-2. Jag tycker att tredje perioden så har de mycket mer puck än oss, men de skapar inte 5-5 riktiga chanser. De hade powerplay på slutet, var det farligt, det är ingen snack om det. Men vi reder ut det med lite tur och skicklighet från Jölle och bra boxplay och att vi offrar oss för lagen. Vi hade inte samma energi som sist, men ibland är det så att man liksom, jobbar man bra i defensiven så kan man ha lite tur med sig, och det hade vi då. Starkt av grabbarna och kriga till sig tre poäng verkligen.